Mr. DJ, I'm like again, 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 y'all. All the roots and the dead off the system. Mi behöver rätt rhythm. Vi har lite tekniska problem här då. Men så länge, vi måste få rätt rhythm på här. Check it out. Vi går vidare till det. All right, target, yo. Ay, yo, jag måste säga. Hey, fuck mamma. All right, men du behöver en fuck night. Var det jag på stäck, vi går igen. Var du behöver dig på fuck night. De har dig lagrat. För du vill spara till en fil. De ser att du ger din mobil. Du är bara data. Sträng kod i en maskin. Tro mig, jag svänger för dem. Så jag säger vakna. Öppna ögonen och se. Du lever i ett Babylon-system. Hey, de ville veta vad vi tänker, vad vi har att säga. Så vill ni fråga sig inte vart och hur de skapar pengar. Så man ska sänga munnen. Späcka stummen, det var vår spelatum. Ignorera saker, det är som de planerar. De är gömda bakom skrivbord och konspirerar. Säger de vilja fler. Vi ska berätta till er. Vi ska berätta till er vad man säger. Vi skriver sig. All right, take it. För ingen annan är sånt. Ingen annan är sånt. Ingen annan är sånt. Ingen annan för mig. Vi som är värdig inom timmar.